Hej, det är jag, Frans och Sakai Ming. Oj, vad dog? Ja, jag dog. Vad sa det? Jag dog. Vad är det att spela? Ja, jag började spelet nyss. Vad är Coachie? Är du Coachie man? Nej, jag är Mudkip man. Jag är Mudkip. Vad är? Kan jag slå folk? Wow, jag kan slå folk. Vilken är du? Steve Hans. Ja. Fast du får försöka upp det för ljudet. Du kommer copyrighta. Vad är det för spel? Och fast du är Mudkip man. Och fast jag behöver stänga vattnet. Massa kommer. Jag kommer mot dig just nu. Så jag har sådana högt ljud. Mina öron. Tjena Willem. Tack. Oj, om jag dog. Tack Willem. Haha, jag avlevde. Dödade jag dig? Ja. Jag har det här vapnet. Hej mannen. Åh, jag dödade honom. Oj, fan. Jag är inte död än. Jag lever som en människa. Ja. Tja. Jag kan få kolla om man vill i alla fall. Ja, okej. Okay. Jag drar och tränar nu. Ja. Ja. Haja! Shit! Jag kan inte göra någonting, jag är död. Jag har med kopper och claim hand. Jag livade. You were killed by fans. Fast nu kommer vi tillbaka igen.